2016. Vi väntar på Bergspriset, som det nya priset heter, och som är först ut på Polsjön. Han sa att de väntar på telefonsamtal för att få reda på vem som får det priset. De tre första nu och någonstans. Vi kan gå Emma som får priset. Emma. Ja, ja. Du som passerar som första. Jag har som första kvinna. Och Bergspriset. Och som sagt, 15.32 ungefär tror vi att segraren dundrar in här. 16.30 är prisutdelningen på stora scenen. Där just nu Raffe Baga dunkar på med lite Rubik Music. Då säger vi hej och hjärtligt välkomna till HD:s livesändning här från Stortorget mitt i centrala Helsingborg. Det här det ska avgöras det vi kallar Helsingborg Springtime. För 36:e året i rad är detta någon typ av smygstart på sommaren eller försommaren här i Sundets Pärla. I år har väl visserligen sommaren före själva loppet, men vi får väl hoppas att sommaren inte har gått i mål riktigt än. Som sagt, 36:e året i rad. Förra året var det jubileum och det var även då rekordet slogs med över 4000 deltagare. I år är det ungefär 3500 deltagare anmälda, eller vad man hoppades på. Jag tror att vi ska se för vi kan få in Sten Lind som är tävlingsledare för IFK Helsingborg. Han håller på här borta att kolla med kollegorna och just nu håller de på att ta reda på Bergspriset, det nyinstiftade Bergspriset. Den som kommer högst, eller snabbast högst upp på Polsjöbacken vinner ett nyinstiftat sportpris. Och det är precis det man håller på att ta reda på i detta nu, vem det är. Vi kan väl säga att Helsingborg Springtime, ja, vad är det egentligen och varför finns det? 1981 startade det. Det var det skulle firas 20-årsjubileum för Kullagatan som vi har bakom oss. Klassisk målgång. Någonting skulle göras när Kullagatan fyllde 20 år. Första gågatan i Sverige för övrigt efter influenser från Rotterdam. 1961 togs den i bruk. 1981 ville man göra någonting. Och då startade man det här. Man ringde Lars Wilhelmsson för detta. Mångårig chefredaktör på Helsingborgs Dagblad fick med honom på tåget och sen fick man med IFK Helsingborg och resten är på något sätt historia. Det har gått upp och ner genom åren. 1986 hade man över 4000 deltagare eller anmälda. Rekordet förra året, 2006, då var man faktiskt nere på under 1000 som gick i mål här nere. Detta är här målet har varit ända sedan 1982. 1981 var det inte det, för att då kom löparna in via Södra Storgatan snett över här, dundrade in på Kullagatan och gick i mål borta på Kullaplatsen efter 8,5 kilometer. Året efter var det 10 kilometer och har så varit sedan dess. Vi ska se om vi får in Sten Lind här, eller de letar efter det här sportpriset. Ja.
det är en tävling med mycket spring, så varför ska inte han springa? Vi får se, vad kan vi säga? Vi kan egentligen säga att vem kommer gå i mål först här? Lasse Johansson har gjort det 4 gånger. Han är anmäld i år igen, enhörnalöparen som tog det förra året efter 3 års skadefrånvaro. Han är... nu kommer spurtpriset. Ska vi se om vi kan lyssna på det. Annars kommer, kommer spelarna, kommer löparna komma in här den första. Troligtvis, eventuellt Lasse Johansson. Jaha, då är det så att vi har nu har vi bergspriset. Ett ögonblick. Och då var det ju inte helt oväntat Lars Johansson, alltså förra årets segrare, som var först uppe på över Pålsjö. På herrarna har vi det Lasse Johansson, och damerna har vi då Anna Bjurman från... från Göta. Ja, från Göta, ja. Det är ju... en stort seger uppe vid Pålsjöbacken. Mot Maria Sandström, hon som anmälde sig på 1,5 timme sedan. Att det blir en tuff fight där alltså. Ja, spännande. Gott att höra. Favoriter. De har passerat bergspriset. Favoriter redan efter... .se. De är ju lagom imponerade över det. Vi släpper ordet. Tack så mycket, Glenn. Då har vi Sten Lind, tävlingsledare här. Och ja, vi går väl direkt på det nyinstiftade sportpriset. Vi börjar där. Vad är det till att börja med? Det är alltså ett bergspris vi har instiftat uppe vid Pålsjöbackens slut. Och det är en liten trevlig grej. Damer här nu blir alltså Lasse Johansson på här sidan. Och då Anna Bjurman spurtar sig till det här bergspriset alldeles nyss så att säga. Ja. Och det är två favoriter som vi tror kan dundra in här också. Men med en liten brasklapp, förra årets segrare på damsidan. Vad kan du säga om de två olika klasserna? Maria Sandström och Anna Bjurman är ju så att säga favoriter i damklassen. Och sen har vi då Lasse Johansson och David Hartman då, en inhemsk löpare från Göta också. Precis, och Anna Bjurman ska vi säga, det är en Göta-löpare också, Lasse Johansson från Enhörna Sörmland, va? Ja, absolut. Oj vad vi kan. Helsingborg Springtime, vad betyder det för Helsingborg? Ja, det betyder jättemycket. 36 året vi arrangerar det här. Vi är mycket nöjda så här med publik, med att många generationer har sprungit loppet, så att vi är, och sen alla funktionärer också som har bidragit alla år. Och det gör Springtime idag. Precis. Vad kan man säga om årets deltagarantal? Förra året var det ju ett rekord, kanske till och med väldigt svårslaget. Ja, i år fick vi in alltså 3434 anmälda, och det är vi mycket nöjda med. Det är ändå det fjärde största Springtime sedan 91. Så att vi är ändå nöjda som arrangör. Precis, och det har ju gått i vågor. 1986 var ni uppe på de här 4000 någonting, förra året också. En svacka runt 2005-2006 när man bytte dag också, var nere under 1000 så mycket mål. Varför har det gått uppåt igen? Ja, vi har gjort lite mer av evenemanget. Vi försöker skruva lite varje år och göra det något bättre. Och det är ju en viktig bit för arrangemangets överlevnad. Precis, och då 2006 bytte man också dag från söndag till lördag. Och det är en stor betydelse, eller? Ja, det är jättestor betydelse. Det blir mer publik, fler som vill springa och så vidare. Så det var nödvändigt för att loppet skulle överleva här. Ja. Då tackar vi dig så länge, Sten. Ja, tack så mycket. Och då ska vi kanske prata om det här loppet som är 10 km från starten var här fram till 2006. Då flyttar man över starten bort till Dunkers och sen ett år senare 2007 till Henry Dunkers plats mellan konserthuset och teatern. Man startar där, man springer 1 km rakt norrut. Vid 1 km så ligger du i höjd med Kallis precis fram till Pålsjö skog. Pålsjö skog, ursäkta mig, kallbadhuset Pålsjö, Henrik Larsson-statyn. Svänger höger upp för Pålsjöbacken. När du svänger vänster lite precis efter Pålsjö kvarn, där är du vid 2 km. Du fortsätter uppåt, där är det jobbigt. Går in i ett litet villaområde höger, Christer Borges väg, som går sakta, sakta uppåt mot krematoriet. Mitt på den, där det är segt, där är det 3 km. Fortsätter svänga höger in på Romares väg. Mitt för Romares stiftelse ligger du på 4 km. In i stadsmiljö igen, Tågaborg, yttre Tågaborg. Vid in Rådmansgatan, ut igen, Johan Banersgatan. Där har du bara hälften kvar, för där är det 5 km.
in igen. FM Franzéns väg, döpt efter, eller namngiven efter en gammal präst för övrigt, poet, och som även skrev dryckesvisor, kan man bra veta. Ut på Pålsjögatan mot gamla Magnus Stenbocksskolan som man har på vänster hand när du kommer in på Stampgatan. Under Hälsovägen, precis när du är i tunneln där, så är det på 7 kilometer. Svänger höger om Mästerhandsgatan, då är det skönt för då börjar det gå lite neråt. Över Kopparmöllegatan, sedan är in på Villatomtsvägen. Svänger vänster, inte upp på Klemensgatan som det var tidigare, en ny sträckning, utan istället ner Bomgränd. Och efter Bomgränd så är det upp vänster för nedre Långvinkelsbacken. Nästan hela vägen upp till Fågelbergs hörna. Men svänger in höger på Torngatan, tror jag den heter. Och sen höger igen in på Kung Kristoffers gata. Kung Kristoffers gata för övrigt döpt efter Kung Kristoffer Bayern, som var dansk kung och dog 1448. 5 eller 6 januari. Det är, alltså det var inte så noga med tiderna på den tiden. Men han dog på Helsingborgs slott här uppe. Nu kallat Kärnan. Och i den slottsparken går man in. Där finns det vätskekontroll och där finns det också ett streck som säger 8 kilometer. Du svänger ut igen, är på i höjd med Nikolajskolan, ner för Bergaliden, ner Lilla Bergaliden höger och kommer in på Södra Storgatan. Då känns det som att man nästan är i mål när man kommer precis här borta. Välkomna till Springland 2016! Vi har team Rynkeby som går i mål. Då. De har sina bössor. Där har vi någonting som är lite viktigare här. Här kommer team Rynkeby i mål. De i dessa bössorna som stöttar som springer för barncancerfonden. Bättre än så kan vi väl knappast stötta någonting. Välkomna i mål team Rynkeby. Team Rynkeby som även är en viktig del för att få igång det, hela det här grejet. Nu får vi dela lite med Glenn Borgqvist. Vi låter Glenn prata några sekunder, sen kommer vi tillbaka. Vi har en levande legend, mina damer och herrar. Vi har alltså kamrat Dan Glans. Han har varit i OS-final. Han har fortfarande 3 svenska rekord. Han är ett av våra största löpare genom tiderna. Kom Dan, kom upp på scenen. En god applåd, Dan Glans, mina damer och herrar. Alltså det här är stort för mig också, kan jag säga. Dan, välkommen. Tack så mycket. Alltså du har ju tävlat för IFK, men nu du är inte helsingborgare nu för tiden. Nej, jag bor i Tyringe. Men det var ju här i Helsingborg som jag fick mina första 7-8 år. Idrottsfostran här i IFK Helsingborg. Här är jag glad att mina första framgångar. Det var, alltså, den äldre domänen har ju stenkoll på Lång Glans. Men du har varit lite yngre. Vad har du gjort för dem som inte har gått på det? Jag sprang långdistans. Jag blev svensk mästare på 19 gånger, tror jag det var. 19 gånger, hör alltså hallå, 19 gånger svensk mästare. Det är ju samma. Men jag var på olika distans. Jag var från 3000 meter in och 5000-9000 kort och lång terräng och halvmar. Jag sysslar med rätt mycket. Mångsysslar? Ja, kan man säga. Men du, är det OS? Ja, jag är fantastiskt jätteviktigt. Det är sånt som man önskar att alla skulle få uppleva någon gång. Och få vara med och få ställa sig på startlinjen i en olympisk final. Olympisk final, det är ju stort. Det är ju riktigt stort. Ja, det är roligt. Ja. Jag har många otroliga minnen, inte bara från OS, utan det är en OS är ju ett av dem. Såklart. Och sen måste du utveckla svenska rekord. Något svenska rekord fortfarande, eller? Ja, jag har 3 svenska rekord kvar. Och det som jag är mest nöjd med, det är det på 3000 meter. När jag satte 1979 på Bislett. Och jag har ju fantastiska minnen från det här loppet. Jag sänkte Järvås rekord med 5 sekunder. Men det var kanske det som var höjdaren. Det var att jag hade min son och min fru med som supporter där. Och redan efter 200 meter så hörde jag deras bekanta: heja pappa, heja pappa. Det var bara det att under de här 7,5 varmen så spred det sig. Så jag tror det var 5-6 tusen jag var pappa till på läktaren. Heja pappa, heja pappa. Och då slog det svenska rekordet som står för än idag. Ja, det gör det. Men det var ju inte så konstigt. Nej, han är sånt stöd. Och alla hälsa kvar. Ja, det är helt fantastiskt. Mina damer och herrar, Dan Glans!
Dan Glans alltså som vann Helsingborg Springtime 1984. 15 och 26. Dan Glans som kom sexa i 3000 meter hinderfinalen i OS 1976. Anders Gärder är detta, sen har du Baumgart från Malinowski, ni kan hela den storyn. Har du någonting du vill komma med? Vi var på 9 kilometer där borta. Då är du nästan i mål, känns det som. Men då ska du hela vägen till Norra Storgatan, Sankt Jörgens plats, för att sen komma in i mål här. Och vi har nu fått reda på att det är Lasse Johansson som ser ut att ta sin femte seger. Där ser vi honom i den getingrandiga dräkten från Enhörna. Jo, vi kan väl nog redan nu börja plocka in att Lasse Johansson kommer ta sin femte titel i Springtime. David Hartman efter, men med en hel minut efter 5 kilometer. Ska vi säga att vi väntar in Lasse Johansson 2005, 2010, 2011, 2015 och vi väntar in 2016. Finns en signal också på damsidan 5 kilometer. Maria Sandström 18.37. Tvåan då efter 5 kilometer, Anna Bjurman 18.38. Det verkar bli en gap. De hade tydligen en fight där uppe vid Bergstorpspriset som det kallas, nyinstiftade. Som sagt, om någon minut så har vi vinnare på ingång. 16.30 kör vi i stor prisutdelning i den stora scenen. Just nu står Raffe Bergvall på groovet ifrån Stortorgets nedre del. Med informationen, tvåan David Hartman också passerat 9 kilometer på 29.53. Lasse Johansson hade 28.14. Du menar alltså mer än 1,5 minut? 1.39 noga räknat. Då var det då av Fredrik Jönsson trea i Götalandsparken. Fjärde plats Ingvar Gustafsson och så in i Götalandsparken. Kan det lite fight här, och det ligger rätt så tätt här. 2.24, 2.21 och 2.19. Så ja, vi får se, det är 8 löpare som passerat 9 kilometer. Har du någon på ingång där eller är det Team Rynkeby Lasse eller? Det är Team Rynkeby som håller publiken varma. För er som inte vet det så cyklar de till Paris i början på juli och alla pengar de får in går till barnkanten. Nu ska vi se om vi kommer till Rinkeby cyklar ner. Nu gör vi varma applåder och kör förbi. Här kommer alltså Team Rinkeby som cyklar för Barncancerfonden och strax där bakom kommer ännu en svartgul herre. Utan cykel men med en seger i bagaget istället. Det ser ut som att det kommer att bli, eller det kommer att bli om man inte har tagit en korv borta på konsul Olssons plats, att det är Lasse Johansson, Enhörna, som tar ännu en seger. Efter kommer Lasse Johansson! Han är ensam majestät. Han gör det för 50 gången, Lasse Johansson! Jätteplåd! En favorit i repris, igen, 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 igen. Och han fick igen 32.04. Gå inte iväg. Gå inte iväg. När du har pustat så tar vi lite här. Vi kan låta han andas lite först innan vi skäller honom till en liten intervju. Sen är hemska gången. Det är ju helt chanslöst. Ja, efter 10 kilometer på en dryg halvtimme så får man väl rätten att pusta ut lite och nu ska han...
Då får vi Lasse Johansson först här från hd.se. Stort grattis Lasse för femte gången. Jaha, tack så bra. Det börjar bli en dålig vana där. Ja, det, så är det. Hur skulle du beskriva årets lopp? Ja, det var tufft. Jag har varit skadad hela vintern, så jag har bara tränat ordentligt de sista 4-5 veckorna. Så det var tufft var det. Men du verkar ha rätt lätt för att träna dig i form. Efter förra segern så kom du från en jättelång skada. Ja, jo. Men när jag väl sätter igång och tränar så brukar det komma rätt så fort. Där. 2005, 2010, 2011, 2015. Du är snart staty i den här stan. Ja, det tackar man för. Det är en fin stad. Så. Vad ska du enhörna göra? Du kan lika bara flytta in. Ja, det är, man ska aldrig säga aldrig. Stort grattis. Ja, tack ska du ha. Okej, då är det vår tur att få lov att prata med Lasse. Jättegrattis! Ja, tack så mycket. Femte vinsten. Ja, det är kul. Och vintern har kantats lite grann av... Ja, det har mycket skador. Mycket skador, okej. Hur gör man då för att vinna med en och en halv minut? Ja, jag hade ju tur med fem veckor här som jag Nu kommer de med, nu ska vi ha... Tack, vi ses där nere på priset. Tack ska du ha. Nu börjar de komma in här. Ja, det är härligt att se här. Johan Gustafsson alltså trea på 34-24. På fjärde plats hade vi Henrik Weising. Och han hade 34-29. Sen är det Fredrik Jönsson. Götalöppar på femte plats på 37. Härligt! När ni har gått in i mål så vill HD, kära löpare, att ni fotograferas på vägen ut. Där nere där Lasse Johansson är nu precis. Sen kan man vinka åt folk på den stora monitorn dessutom. Tar vi här till att börja med, då har vi... Götaland. Ja, det blev ett silver. Ja. Ja, det var tufft idag. Det var väldigt... Jag blev väldigt varm. Men det gick som det gick. Jag är väldigt nöjd. Det känns bra. Lasse Johansson, han verkar omöjlig. Ja, han sprang alldeles för snabbt i början. Jag trodde jag skulle följa med honom, men sen släppte han för att det gick för snabbt. När tappade honom? Ja, typ... det gick ganska snabbt. 1,5 kilometer, så blev lite så... rädd för att han sprang för snabbt, så... Vågade inte ta rygg på honom? Nej. Så var det motvind i början. Ganska rejält. Och... Ja, hur var det ute vid Kallis? Var det hård vind där ute? Ja, jag tyckte det, att det blåste rejält. Och... Ja. Sen det kom uppförsbacken, då blev det lite bättre. Men då var det uppförsbacken istället. Ja, precis. Ja. Ja. Grattis till silvret, om man kan säga så. Då är det på riktigt, eller vad säger man? Jo, applåd. Välkomna i målet. Härligt. Nu kommer de och nu ska vi vänta in damklassen här. Och det verkar ju bli en kamp. Jag har inte hört de sista grejerna, ifall det blir Maria Sandström hemma eller hemmalöparen Anna Björman. Anna Björman på väg in. Anna Björman, mina damer och herrar. Stor applåd! Så fick hon göra det alltså, Anna Björman, som blev tvåa efter just Maria Sandström förra året. Hon vann även Helsingborg Marathon i behöver inte säga vilken stad det är, det var lite dumt. Maraton i den här staden. Och jobbar för Göteborgsvarvet och aldrig varit i så bra form som nu. Det ska bli spännande att höra vad hon säger om... Och sen får du komma till oss. Då börjar vi här, Anna. Ja. Stort grattis. Tack så jättemycket. Du hade stora förhoppningar att i år skulle det hända. Ja, alltså jag var extremt taggad inför. Träningen har gått bra, jag är i bra form. Jag kunde inte gjort på något annorlunda sätt. Så det var bara att köra. Och det höll. Och en och en halv timme. Innan start så anmäler sig förra årets segrare Maria Sandström. Hur tänkte du då? Jag tänkte att nu jävlar skulle bli en kamp. Alltså. Jag kände att det kunde bli väldigt jämnt. Så
jag sprang väl om henne vi tre. Var väldigt jämna vid 3,5. Sen följs vi av typ till 6. Sen drar jag ifrån lite. Ja, vi hörde att vid det nyinstiftade bergspriset så låg ni i en sportstrid där uppe. Ja, först tänkte jag, hon låg lite före. Tänkte jag, nej, det är slutresultatet som räknas. Kom jag närmare och närmare. Så jag vet inte vem som vann. Det var någon tiondel bara. Jag tror det var hon som vann. Ja, ja, okej. Ja, ja. Men ingen roll. Du vann här. Ja, det är det som räknas. Hur var resten av loppet? När slutar kampen? Alltså, när kampen? Ja, men det var väl efter 6 någon gång. Som jag kände att hon tappade mer och mer. Det var någon kille som var, nu är 5 meter, nu har du 10. Så jag fick lite hjälp från någon som sa hur det låg till. Sen kände jag att jag tappade ännu mer och mer. Så. Och nu är det vila hela sommaren? Nej, jag möjligtvis vila imorgon. Eller ja, det blir lätt jag. Men sen är det Göteborg så nästa helg som jag... SM där. Och förhoppningarna där då? Axel Johansson, 39-0. Ja. Det är ju favoritdistansen. Det är ju det, så jag hoppas ju att kunna komma runt 1,21. Jag vet inte riktigt hur långt det räcker, men topp 12 eller någonting kanske hade varit kul. Vi som helsingborgare, så lycka till och grattis. Tack så jättemycket. Petra Sköld, 233 på tredje plats med damerna. Tid 39-21. Då ska vi se om vi kan förflytta oss, Anna, lite här till grattis. Vi ska bara ha med Bengt, kameramannen. Snabbt och lätt och hurtigt så ska vi fram här. Vilket lopp är och se om vi kan som du är med. Få en liten snabb intervju här. Ja, absolut. Ja. Här är ju... Det är lätt att springa när man är två. Ja, men absolut. Jag är med fyra fötter som jobbar, så det känns ju, det är lite fusk faktiskt. Hur tyckte du det här gick då? Lite bra, Agnes. Jag kom inte. Ja. Och du heter? Erik Alnervik. Och jag vet att du skulle slå många av dina kollegor, har ryktet sagt mig, med barnvagn och Agnes. Och ja, det gick. Jag slog några kollegor här. Det finns en gammal legendarisk tid från Lars Andersson på 36-12 tror jag, som skulle jag ha försökt på, men det gick inte alls idag. Jag stod med damsegraren precis då, klubbkollegan, så jag hörde inte vad jag landade på. För mig? 37,5 ungefär någonstans där. Så det är helt okej för premiärloppet för henne. Ja, delat på två, det är liksom knappt en kvart. Ja. Nej, men exakt, det är helt okej. Absolut. Ja, den vanliga, varför? Det är jobbigt att springa ändå. Nej, men det är kul att göra det ihop. Är det. Och sen, eftersom det är lite jobbigare och det är några i klubben som springer med vagn, så är det kul att testa ibland. Så att, och när man inte riktigt känner sig i toppform heller, så har man lite att skylla på. Och du har ingenting att skylla på idag, grattis. Tack så mycket, tack. Ja, vad säger man? Nu börjar de komma in. Vi har ju starka IS Götalöpare i den här stan som vi ser, som kommer i en strid ström här. Ska vi se om vi kan dra oss en liten bit uppåt och se om vi har några fler löpare på gång här. Eller det har vi. Vi har ju löpare hela tiden här. Johan Wall. Ica Max Rå, 41-49. Jättebra tid. Bra jobb. Kära löpare, ta er neråt i målfållan, ni snälla. Vätska, bananer och minimål på bollan. IS Göta, 42 blank, startnummer 193. 1 kilometer kvar, så bort. Halta mål i alla fall. Bra jobbat! Välkomna i målet! Sara Martlund, IS Göta, plats nummer 8 på damklassen, 42-38. Härligt! Magnus Ransheim, där kom han. 42-48. Ja, där har vi
Magnus Ransheim som även har gammal kollega på Helsingborgs Dagblad för övrigt som ser ut att ha tagit rätt så ja, vad han hade i kroppen. Magnus Ransheim, du hade inte mer. 10 kilometer var alldeles lagom. Jag är alldeles lagom idag. Jag har inte orkat 5 meter till. Du sprang då med 10 000 du behövde. Hur var det idag? Vädermässigt lite blåsigt, annars perfekt. Temperaturmässigt så... Ja, det var ändå sköna förutsättningar. Vad betyder det där nere när det piskar in från sidan och man vet att man har den där backen? Det är psykologiskt ganska jobbigt. Men det är ju på något sätt, 40 kilometerna är ju lättlöpt även om de är motvind, va? Men det är klart, man hoppas kunna tjäna lite i början. Det kunde man inte idag. Det är svårt att ta igen tid. Sen, även om det är medvind sen. Får man lägga upp det på något annat sätt då och spara sig redan tidigt? Jag är väl egentligen, i den form jag är nu så är jag fel person att svara på den frågan. Jag är bara nöjd att ta mig runt på en anständig tid. Anständigt, grattis. Ja, tack. Nu börjar de komma i mål här i en strid ström och vi hade knappt 3500 löpare. Vi ska säga även att i loppet i år så har vi 13 stycken löpare som har sprungit alla 36 loppen. Det är imponerande. Vi ska se om vi kan få tag i någon av dem. Och här har vi en Marcus Nilsson. Så ska det låta. Det är rätt. Välkomna. Hallå du! Hallå. Vad gör du här? Jag springer. Glenn, har du någon... Marcus Nilsson, före detta fotbollsspelare HIF, numera fotbollsproffs i engelska Fleetwood och numera löpare också. Hur var det här? Ja, det var kul. Det är kul att springa när det är så mycket publik som här på. 421. Ja, det var roligt. Tack så är du nöjd med din tid? Ja, jag tror det. Jag hade inget mål eller så, utan jag bara sprang tills jag blev trött, så det känns helt okej. Ja, det finns ju ett mål. Springa runt och ta sig igenom det målet. Ja, just så är det. Men jag är nöjd. Ja, formen bör du väl ändå ha? Ja, jag har bara varit ledig en vecka. Men det var inget planerat det här. Jag anmälde mig i morse bara som en spontan grej, liksom. Så det var roligt. Varför det? Nej, det är kul. Jag har aldrig gjort något sånt här och tänkte testa, så det är kul. Första gången alltså? Första gången. Sista? Nej, det tror jag absolut inte. Det är bra när man är ledig och kunna träna lite så här, så det är bara bra. Precis. Tack. Tack. Marcus Nilsson också, bland annat svensk mästare och cupmästare med HIF Rydebäcks börd i sådan. Liten överraskning att han var här. Men det är det som är spännande, som sagt, även i damklassen när det blev en strid över fram till 6 kilometer när förra årets vinnare kom in och anmälde sig 1,5 timme innan. Och Marcus Nilsson alltså precis i morse. Jakob Moberg, 46,28. Hallå Jakob. Kan du prata? Välkommen i mål. Jag är 15. 15, är det första? Är det sista? Gott krigat. Ja, Magnus Ransheim pratade för övrigt om ganska bra förutsättningar för löpning och men att det var blåsigt nere på gröningen. Och i år 12 grader ungefär, 2010, håll i hatten, det var 6,5 grader varmt, för man nu kan säga varmt om 6,5 grader i maj månad. Förra året för övrigt 11 grader och ett formidabelt ösregn, ett sånt där Helsingborgs ösregn, ni vet, som kommer in i löparkortsen snett nerifrån. Thomas Jarlé, 47,29. Allt jobbat! Begge Lidosjö, 47-41. Begge, har du tid med Helsingborgs Dagblad lite? Det här är lugnt. Ja.
Framförallt var en massa grejer du har med dig. Ja, jag är skadad så jag tror jag är Ronnys farthållare i år. Så jag sprung för 45 minuter. Jag brukar springa lite snabbare. Ja, ja precis. Jag var femma i fjol, alltså det känns lite bittert, men jag vill ändå springa. Ja, det har du lagt upp det annorlunda med då. Men, ja. Men... bara ta det jävligt lugnt och säga att med så många som möjligt från 45 är magiska än för många. Va? Så tar med mig många av dem som har varit väldigt tacksamma. Så jag träffar publiken också. Har du sprungit och dokumenterat hela loppet? Ja, inte hela, men bitvis. Ja, ja. Kan ni kolla på BG:s filmer istället sen när vi är färdiga? Men varför springer man om man ändå är skadad? Nej, det här tempot kan jag ju jogga försiktigt. Det är inte så allvarligt. Men kul grej. Jag är ordförande i Söta. Vi är 150 personer som springer över. Då vill man vara med och ta del av festen. Ja, då kan man inte sitta vid sidan av. Nej, det gör inte. Så gillar jag det. Ja. Tack så då. Tack själv. Välkomna i mål. Kära löpare, bra jobb. Löparna som går med nu har tid om 48.50 cirka. Bra jobbat! Fantastiskt, bra jobbat. Ulrika Segerlund, plats nummer 27 i damklassen. Bra jobb, välkommen. Som 28 och 29 också där. Helt riktigt, Hanna Eriksson 28 och Elisabeth Andersson 29. Välkomna, bra jobbat. Ni kan gärna vinka till publiken innan ni är i storskärmen. Få publikens jubel. Härligt. Bra jobb. Här kommer Jörgen Hagmar, 549, 50.05. Martin Hjort, 50.14. Bra jobb. Applåder publiken för de känner stödet. Bra jobbat. Då ska vi se att så till och med kan ta in Dan Glans här i hd.se här. Va? Helsingborgs Dagblad. Jaha. Jag tänkte att jag skulle ta med en kille som faktiskt har vunnit det här loppet. 1984 vill jag minnas att det var. Vad ska man tänka på? I den västra delen av... Ja... Vad man ska tänka på, jag vet inte riktigt vad du menar. Om man ska... hur man ska lägga upp det. Ja, det är ju väldigt tufft i, borta i Pölsjöbacken. Så att ja, när jag löpte så löpte jag lite avvaktande till jag kommit från vid backen. Så att, och det tror jag nog vill råda alla. Och framförallt, idag är det ganska bra för det är inte så varmt. Men jag minns när jag vann 84 var det kolossalt varmt här. Och det var många som... tog stryk av den. Jag tror det var 23-24 grader varmt i luften ändå. Ja, jag minns det var väldigt varmt. Och blåsor under fötterna. Och det var, men det var roligt. Det var kul. Vad är det som är så speciellt? Ja, du om någon borde veta. Vad är det som är så speciellt med långdistanslöpning? Ungefär 16.30. Nej, ja, det är... för mig det är så... ja, liksom när man tränat upp sig till en viss del så är det ju... är det en väldigt behaglig känsla det här att kunna komma springa ut... flera gånger i veckan. Jag gjorde det flera gånger om dagen. Va? Men att inte känna det. Jag tycker det liksom är... känna det här positiva. Alltså, att löpningen... det inte tar energi utan det ger energi istället. Komma ut. Och för det här. Njuta av Polk och skog och till exempel och sådant. Så att, 3.131 löpare har vi i år. Dan Glans alltså som vet det här om långdistanslöpning. Det finns faktiskt, jag tror han har tre svenska rekord som fortfarande står sig. Och som sagt, som vi sa innan, OS-6 1976, 3000 meter in. Härligt, härligt. Här har du de 10 bästa. Ta er. Då har vi fått de 10 bästa på här och damsidan. 200 kvar som ska passera, så tänk på att ta er neråt i målfållan.
Då hade vi, som jag har sagt, etta Lasse Johansson, tvåa David Hartman som vi pratar om i IS Göta. Efter honom kom Johan Gustafsson också i IS Göta på här sidan. Och på damsidan, som vi sa, Anna Björman fick äntligen ta den där. Hennes femte springtime fick hon vinna och det gjorde hon på 36.51. Bra uppladdningen för Göteborgsvarvet, hennes favoritdistans halvmaran som är nästa helg på lördag. Maria Sandström, förra årets segrare från MAI, kom in 37.42. Och sen har vi Petra Sköld Lövestad, trea på 39.21. Och 54 Linda Bengtsson. Då ska vi se om vi kan prata med någon mer längre ner i fältet. Ja, det är rätt. Applåder, publikens jubel. Välkomna i mål, bra krigat. Glenn, vi inväntar startnummer 1575 vid namnet Louise Bring. Och då vet du vad jag menar. Det vet vi. Ska vi hålla tid lite? Du verkar ju knappt andfådd. Jo, det är jag. Rätt så i alla fall. Hur var det att springa idag? Jobbigt, men jag klarade det. Mitt mål var att komma i mål. Var du funderade på att lägga av någon gång under loppet? Nej, absolut inte. Var var det jobbigast? Backen. Tågerbacken. Den första backen upp genom skogen? Ja, men oj, förlåt. Ja. Vad heter du? Marco Bisik. Och tävlar för Helsingborgs IF. HE. Grattis. Tack. Det är fantastiskt att se, precis som min kollega sa på sidan, vilka steg de har i målet. Vad sa du på Louise, Lasse? 15.75. Välkomna in i mål. Fantastiskt krigat. Vilken stor 15.29 år, härligt! Bra jobbat, välkommen in i målet! Helsingborgs dagblad här. Du, det står 35 på ryggen på dig. Ja, nu är det 36. Du har alltså sprungit alla loppen och heter Lars-Olle Andersson. Och jag är den snabbaste över 35 år i alla fall. Jag har ett snitt på 4.23 per kilometer över 35 år. Nu är det någon sekund till idag som det blir 56 idag. Men, och det går mot de 40 nu då? Ja, det har varit oerhört segt i år. Och värma och komma i form och hela den biten. Vad är det som har drivit dig då? Ja, jag har hållit på med det innan och gick i skolan. Så att jag har alltid sprungit. Och sen så har det ju varit roligt med springtare som var med från början. Och har varit med och skrev boken också. Och springtime, så att det ligger i blodet på något sätt. Så man måste försöka vara med ju. Ja, det är lite speciellt. Du var en av de 1291 personerna som gick i mål 1981. Och nu är det en av de 13 som har sprungit alla 36. Ja, jag vet. Vi var väl 13 som vann med det. Det är de alla fullföljare. Det vet vi inte nu. Det som startar i alla fall. Ja. Utav oss 13 så är det 7 som har sprungit milen. Och det är damen som är kvar, Rosmarie Lind. Hon har också sprungit milen alla år. Imponerande. Grattis.
Ja, men du har ju gått i mål. Ja, trägen vinner. Alltså, du ser, den här fina 35 bilden, lopp står det på ryggen där och nästa år får han på sig en tröja där det står 36. Han har alltså sprungit alla från 1981 till nu 2016. 10 kilometer. Det gillar jag. Gott, tack. En applåd för Louise. Och då ska jag hoppa in och säga att det är folk som kommer med på 47 minuter nu som har startgrupper som startar typ då 15. Du är kändis. Ja, tydligen. Fast ja, lilla jag. Du kom i mål. Jag kom i mål, ja. Det var det man strävar efter, att komma i mål i alla fall. Hur var du att springa idag? Första biten var jobbig, som att det är motvind. Sen har vi de där brunda backarna som är tuffa. Det är lite för bucklig stad. Det hade varit bättre om någon plats. Plan, men där är nog inga plana städer, håller man. Precis. Hur firar man detta då? Ja, bara njuta. Njuta av att detta är 100 000 deltaganden. Det är lite stort. Ja, det är det. För jag känner mig hedrad att det blir jag. Grattis. Tusen tack. Alltså den 100 000 anmälde Louise från Bjuv som har Findus på ryggen. En signal i sig. 15.82, alltså Samuel Gräs, den här lilla killen. Oj, vad du stormar på. Vad många som kommer. Vi som kommer med målar cirka 49-50 minuter. Passera gärna HD:s tält här nere. De vill gärna ta en bild på er. Så ni blir förevigade. Den 44 ramen, Kristina Ingelsen kommer här. Härligt. Kristina, nummer 44. Härligt. Kommer få krigar här. Här kommer han. Här kommer han. Bra jobb. Välkomna. Lite annorlunda outfit kan man väl säga. Lite småvarmt. Det är stabilt. Välkomna i mål. Och där var finishen på nummer 10.75. Olof Weberg springer mål på 45.23. Startar på 27.97. Jag har någon som heter Benny Pam. Springer på 48.04. Jag tittar vad jag hittar. Tävlingen började 1981, men det ser ut som de har sprungit sedan från 1300-talet. Vem är ni? Achilles Smålestam, initiativtagare på hinderbanan Berserk. Och min gode vän och herre, Bilal Al-Shafi. Vi kör hårt i år. Och din sanna hjälte är vapendragaren vid min sida som sprang 8 kilometer med håll. Med håll? Du fick alltså håll i backen uppe i Pålsjö? Japp! Men det var att köpa! Ja, har man en hinderbana som heter Berserk så är ni inte grabbar som stiger av. Nej, för fan! Berätta, vad är detta? Berserk är en hinderbana som involverar hela Helsingborgs historia. Det sista hindret är ett gäng vikingar med en vikingasköld. Så det ska man ta sig igenom den 23 juli. Var? Det är från Dunkers kulturhus upp till Pålsjöskog där man möter karolinerna, slaget vid Helsingborg, upp mot kärnan där man möter den tredje tidsepoken då, och det är vikingarna, berserkarna. Så det blir förmodligen Helsingborgs hårdaste tävling i år. Det här var ingenting alltså? Nej, det här är uppvärmning för Göteborgsvarvet nästa helg. Och då är det, kör ni full rustning då eller ni kör bara det? Det är nog bara jag som kör det året, men det är full rustning såklart. Det går aldrig att tveka. Gäller att vara klädd. Tack så mycket. Tack. Sitter man på podiet så sticker han. Så sticker han, det var inte grann detta. Jag tar några här på högerflanken. 10.93. Tjena. Välkommen. Hur har du varit på under loppet idag? Bra publik. Vi har
Om och tillbaka. Det är, väl, är det första gången eller har ni... Många år sedan senast? 20 år sedan. Och nu gör du comeback och du är tillbaka nästa år. I promise. Och namnet? Anders Karlsson. Gott, Anders. Lycka till. De som passerar mål nu har tider mellan 48 och 53 på spår vilken startgrupp man har startat nu. Oliver Bengtsson 47-48. Härligt. Fantastiskt välkomna i mål. Första löparen som har sprungit på rakt timme kommer i mål nu. Per Andersson, 57-33 i startnummer 10. Bra tid, hade skott 46-33, startnummer 448. Fantastiskt! Välkomna i mål, bra krigat! Här kommer lite kille här, 22-15, vilken spurt! Slå den om vilken! Och han heter Mårten Larsson, sprang på 51-57. Bra jobbat Mårten! Kära publik, det kommer att ha mycket folk i mål. Nu ska vi ha applåder. Det är en kringare som är på väg in i mål. Härligt jobbat! Kristina Olsson, 52-10. Bra jobbat här. Sen kommer Tobias Karlsson, 49-39. Härligt! Nu har vi, ja, eller, jag tar den här trion. Och här har vi Svempa, Sebastian, Noel. Och ni sprang ihop? Ja. Var det svårt att asa runt på honom hela vägen? Nej, nej. Och mycket folk. Ja. Hur var det att springa? Bra. Jättekul, mycket publik, jätteroligt. Ja. Var det någon bit av loppet som var jobbigt, eller jobbigare? Den backen vi hade förra året också. Den lilla tunneln där cykelvägen grunder. Den är så kort men den är brant. Och den tyckte de var jobbig båda två. Ner under hälsovägen. Har ni sprungit för alltså? Ja, jag har sprungit den en gång innan. Och det... Nej, det är första gången. Men inte sista? Nej. Grattis. Tack. Du ska få busa lite först. Ja, då har loppet varit igång i en dryg timme, en timme och 6 minuter för att vara lite exakt. Drygt 3000, eller knappt 3500 personer anmälde sig. Vi vet inte hur många som har gått i mål. De fortsätter här bakom oss. 36 springtime håller på att... bokstavligt talat gå i mål. Det är definitivt inte det sista. Vi har träffat elitfotbollsspelare, vi har träffat familjer, vi har träffat folk som har sprungit med barnvagn och vi har träffat folk som har sprungit alla 36 loppen. Vi lär återkomma nästa år om vädret är med oss. Det spelar ingen roll för vi gör det ändå. Och vi tackar från Stortorget här och nu. Första loppet som hon följde var, någon taktik när det var att ösa på. Är det gott att höra eller?
Och vi i publiken fortsätter att planera. Så får vi tänka sig med oss. Rövbarn i mål som... Ja, det finns mot dig. Han har jobbat